This is it. Nu kör vi. Jag ska på mitt livs utmaning. 8 veckor ut i Europa. Alldeles ensam i min egen byggda van. Vill ni följa med och se om jag klarar mig hela vägen? Morgon. Nu ska jag köra västerut längs med kusten och så får vi se om jag orkar ta mig hela vägen till flamingos. Jag älskar flamingos. Det är min favorit. Jag har till och med en flamingo maskott i bilen. Alternativt att jag kör till Saint Remy vid Rhônelven. Det här ornitologiska området jag ska till är vid början av Rhônelven. Mm. Jösses, this is madness. Titta fåglarna, så fina. Tack för en liten uppdatering. Jag står på en bondgård strax söder om Arles, tror jag det heter. Det är mynningen av Rhône. Jag hade tänkt att jag skulle åka och titta flamingos idag. Men det var så sjukt mycket trafik att det tog mig 6 timmar att köra 200 kilometer plus liksom. Så att ja, jag går upp. Sen har jag ytterligare ett problem. Och det är att det ska regna och sjuka mängder. Jag vet inte riktigt vart jag ska ta vägen. Och jag kan inte stå här för då kommer jag aldrig komma ut. För att det var en väldigt blöt väg in till den här bondgården. Så jag tror jag kanske behöver tänka safety first. Och faktiskt ställa mig på någon trygg cementcamping någonstans. Och jag vet inte hur många dagar. Men alltså det ser brutalt ut. Vi snackar 33 millimeter regn. Det är ju sjukt. Ah, ja. Så jag måste kontemplera. Jag lagar en sen lunch tidig middag. Med lite torrt bröd som jag har kvar. Titta Game of Thrones och lyssnar på fåglarna. Boom, boom, boom. De är galna. Låter som de har någon fight där ute. Ah, ja. Ja, jag löser det här. Det är inga problem. Men det känns lite jobbigt när det ska vara regn. Jag gillar inte regn. Eller lite grann. Men inte så här mycket. Det är livsfarligt att köra i. Okej. Mat. Jösses. Läskigt. Gud vad de har att säga. Nu går vi och kikar lite på djuren. Vad du var fin då. Hej, vad du var fin. Va? Alltså vilken söt gris. Åh, oh, du är så jätt. Ja. Hallå där borta! Ni står ju och gömmer er! Ska du gå och jaga fåglar? Jag ser det. Woho! Freedom! Jo! Titta vad söta ni var! Hej! Ja, jag kollade vädret i en fransk väderapp med hjälp av en fransman och konstaterade att det skulle blåsa satan där nere. 90 km i timmar kastvindar. Inte sugen. Sånt skrämmer mig.
Så jag fegar ur. Nu blir det inga flamingos. Och ger mig norrut till Avignon för att ställa mig på en camping under stormen. Jag ska dessutom använda den här franska väderappen att dubbelkolla så inte SMHI ljuger. Ja, så då kör vi en timme norrut. Jag kör längs Rånälven, omgiven av en lummig fransk landsbygd. Så vackert. Det är miljöer som påminner lite om gotländska inlandet, tycker jag. Typiska franska byar möter jag med stenhus och färgglada fönsterluckor. Sen bär det över Rånälven och mot Avignon. Det här är en plats jag har besökt tidigare med svärföräldrarna när min äldsta ännu gick i blöjor. Det kan ju faktiskt vara så att man söker sig till bekanta trakter när stormen drar in, vad vet jag. Kolla, jag är här mitt på bron. Min camping ligger här och slottet ligger där borta. Nu har jag promenerat runt i Avignon i någon timme och ätit en god lunch. Lite sallad med chèvre. Och så har jag tittat lite på påvens palats. Jag har inte varit inne än. Tänkte jag spara till någon annan gång. Och så har jag varit på jakt efter simkort. Så jag köpte ett vanligt telefonsimkort. 80 gig. Som jag bara stoppar in i min jobbtelefon, aktiverade, och nu så är den i min router och sprider härligt wifi. Min router har ju mycket bättre uppkopplingsmöjligheter, för jag har ju en liten sån här antenn som jag sätter på taket. Så det är schysst att ha sina gig i routern. Men nu så ska jag hänga upp min lilla tavla. Jag har köpt en till tavla. Jag vet inte vart jag ska ha den riktigt, men vi hittar säkert någonstans bra. Det är ju roligt med lite souvenirer och konst att pryda vanen med, så den inte blir så tråkig. Vad mysigt! Den passar ju perfekt! Kolla! Här sitter jag och lyssnar på regnet. Jag har gjort det hela dagen och redigerat i mer än 12 timmar. Jag har även tvättat i och för sig. Jag handlar lite vatten och juice och diskat. Thank you.
Välkommen till ett postregnigt Avignon. Jag har suttit instängd i min van i 2 dagar och redigerat och konstaterat att jag behöver en bättre dator som hanterar mitt redigeringsprogram bättre, som orkar med. Jag spenderar säkert 75% av tiden med att bara vänta på att den ska rendra, spara, exportera. Sjukt frustrerande. Det mest spännande som har hänt, det är väl inne på toaletten kanske. Ja, ni ska få se. Alltså de här lummiga skogarna är ju för mysiga. Ja, så här står det. Man ska lämna sin dusch städad. Annars kan man bli avvisad. Och att man ska använda toaletterna. Att man ska respektera de andra gästerna och städpersonalen. Och så är det en liten bajskorv där. Jag har tänkt säga, bara, men då bajsar de i duschen? Varför det? Men då om man läser den franska varianten så står det att det har hänt nu 2 gånger under 2 veckor att det har kommit bajs då. Varför bajsar man i duschen? Det är det dummaste jag hört. När det slutar regna, då har jag ju ingen ursäkt att inte gå ut ur vanen. Så jag tänkte att jag ska ta en liten promenad igen på stan i Avignon. Sist jag gick här var när Maja var 1 år och vi hade en vagn som vi puttade upp för den här branta slänten. Det minns jag väldigt väl, för det var sjukt varmt och svettigt. Morgon. Innan jag åker norrut idag så måste jag slå ett litet slag för det här med Axi eller andra camping klubbar kan man kalla det för.
För är det så att man tycker om att stå på någon camping då och då, eller bara vill stå på campingar, så kan det vara lite schysst, så här, speciellt off-season, att få lite rabatter. Och det kan man få med det här aktiekortet. Som till exempel här, när jag stod här för att gömma mig undan regnet, så betalade jag totalt 20 euro per natt. Och då ingick elen för att jag hade aktiekortet. Och elen hade kostat 5,75 euro per dag. Om jag inte hade haft aktiekort. Vilket jag tycker är absurt sjukt dyrt. Speciellt för mig som knappt använder någon el. Jag drar ju ingenting liksom. Men när det är regn så är det ju trevligt med lite el. Så är det ju bara. Och sen när man är en lite större familj också, eller man kanske har lite mer grejer. Man kanske har en bil och en husvagn, och sen så kanske det kommer någon extra på besök. Alltså de tar ju betalt för typ allt på vissa ställen. Personer och hundar och katter och allt för det där. Då kan det också vara schysst med det här Axi. För då kanske man får rabatt på vissa grejer där. Det är olika på varje camping. Och sen så det som är det att de här aktiecampingarna, de har vissa minimumgarantier. Och så finns det böcker man kan läsa om vad alla campingar innehåller. Man får sådana här jättebiblar liksom med alla deras aktiecampingar. Ja, så det tänkte jag säga. Det är kanske inte alla som vet. Ja, hörni. Då ska vi norrut. Jag hoppas på moderate rain. Eller ingen alls kanske. Det ska vara trevligt. Och sen är det norrut mot Sverige. Jag ser faktiskt inte fram emot det. Jag saknar min familj. Sitter jag här igen. På väg norrut. Jag tänkte bara visa min setup jag har när jag kör. För det första så lyssnar jag ner på ljudbok eller nyheter eller något annat spännande i mina lurisar, men alltid ett öra öppet så jag hör vad som händer. Jag har min lilla backkamera. Jag har min Garmin GPS och dessutom min telefon som jag slår på vid känsliga tillfällen. Till exempel om man närmar sig en stad, så man kan dubbelkolla vilka vägar som rekommenderas. Och sen så har jag min GoPro upp och ner här i fönsterrutan. Sen har jag dricka. Och sen har jag en liten korg med lite allt möjligt där. Och väska. Så planerar jag min körposition, eller vad man ska kalla det för. Okej, nu ska vi kasta sopor och sen åker vi ut på motorvägen.